Och då kan jag tänka mig gifta mig med honom. Ja, men du då? Hon träffade du efter gymnasiet? Ja, det blir Rudolf då. Men han är ju fin. Han är lite pangbulle tycker jag. Vad fan gör du? Äter upp mina munkar. Dina? Det är all inclusive. Fast det är inte munkarna, för de har jag köpt nere på stan, du. För egna pengar. Förlåt. Rudolf. Förlåt.